I många år rörde sig den här mannen från Göteborg i extrema islamistiska kretsar. Han har bland annat hyllat terrororganisationen Al-Qaidas ledare. Och trots sina kontakter har han fått behålla sitt vapenlicens och sina vapen. Men först nu har hans två gevär blivit omhändertagna. Men inte på grund av sina extremistkontakter. Reportern bakom avslöjandet är Daniel Olsson. Jo, det här om en göteborgare som i många år rört sig i extrema islamistiska kretsar. Och för några år tillbaka så var han en av föreläsarna i IS-vänliga miljöer. Och i hans umgänge så fanns flera tunga IS-namn. Där bland Mikael Skrom och den tidigare terrordömde Mirzad Bektasevich. Det vi kan berätta idag är att vid samma tid, i mitten av 2010-talet, så hade den här mannen, göteborgaren, vapenlicens för två vapen. Det har han haft sedan 2011. Och det är först i år, alltså 9 år senare, som han blev av med sina vapen och blev omhändertagna tidigare år efter att han åkt dit sin bil påverkad av cannabis. Alltså inte kopplat egentligen till de här banden till den islamistiska rörelsen som har funnits sedan tidigare. Den här mannen har under många års tid följts av säkerhetspolisen och har även förklarat att den terrororganisationen Al-Qaidas tidigare ledare Anwar al-Awlaki skulle vara en muslimsk hjälte. Samtidigt kunde han alltså ha kvar sin vapenlicens. Mm. Vad säger den här mannen? Han säger själv att dels att han idag har tagit avstånd från det han tidigare tyckte och tänkte, att det handlar om ungdomssynder eller att som ett ungdomligt oförstånd kan man säga. Alltså att vid den tidpunkten runt 2014-2015 då IS stod på toppen av sin position så att säga, så var det många som drogs med av detta. När det gäller vapnen så säger han att skälet till att han har vapen är för av jakt, att han är intresserad av jakt, att han jagar mycket och även har ett väldigt stort genuint naturintresse. Han har inte heller dolt detta. Han, i samband med att han några år 2016 försökte bli ordningsvakt, vilket han då inte fick på grund av att han hade gamla domar och så, då har han faktiskt skrivit att som exempel på vilken ansvarstagande person han är, att han faktiskt har vapenlicens. Det betyder alltså att polis och myndigheter har varit väldigt medvetna om att den här personen har vapenlicens, men ändå har han då fått möjlighet att ha kvar det. Han fick ju sedan inte vara ordningsvakt, däremot fick han ha kvar vapenlicensen. Det är först nu då, i samband med det här att han åkte dit med, efter att ha rökt cannabis, som polisen går och omhändertar vapen. Han säger själv att han har viss förståelse för att polisen gör detta, eftersom han då misstänks för brott. Han dömdes nu också i juni. Däremot så menar han att han, så fort detta har lugnat sig, som man säger, så kommer han försöka överklaga.